not know. Fy fan vad tråkigt. Salo. Nej men fy fan. Thank you.
squad. Yes! Yes, that is. The juggernaut. Damn, de, de är... That's it, I'm fucking for. Men, jag trodde han dog, jag sköt ju tills tvåan. Det ska jag få fan, nuke i alla fall. Har vi kommit alla tar mina kills. Eller mina Eva kills teammates. Men alla tar kills jag behöver. Ja, jag kan inte få det. Damn, what the fuck is going on? Det är 24-0, jag var bara en jävla kill. Jag tror jag fick 37 ganser, eller nåt fan. De var så jävla dåliga. Det är fan enkelt, det var fan ingen i deras lag. Ja, jag vet, de var skit. Det tog en jävla granat. De var ju dåliga, så fan som jag... Alltså det är helt sjukt. Jag hade fan också fått jaga någon gång, jag fan. Så fan, jag skulle rusha spartreffa dem, så fan man kastar mig ner på dem, så kokar den. De var så jävla dåliga, så inte sant. Jag fick min warden typ 4 gånger. Men jag typ kallade in den bara en gång, eller där i slutet. Jävlar. Jag kommer fan att...